Den här filmen är till dig som behöver söka ekonomiskt bistånd. Vi kan alla hamna i en svår ekonomisk situation då vi behöver stöd för att klara vår egen eller familjens försörjning. Men det finns ett par saker som du behöver ta reda på innan du gör din ansökan. Om du har pengar på banken ska du använda dem i första hand till din försörjning. Om du har egna tillgångar, som till exempel bil, eller om du äger din bostad, kan du behöva sälja det för att du ska få pengar till din försörjning. Om du är sambo eller gift och din partner har en inkomst är han eller hon skyldig att försörja dig. Om du har rätt till andra bidrag från till exempel Försäkringskassan eller A-kassan ska du vända dig dit i första hand. På Socialstyrelsens hemsida kan du själv göra en provberäkning. Om du har prövat alla dessa sätt för försörjning kan du ansöka om ekonomiskt bistånd. Det är enkelt att ansöka. Du kan göra det dygnet runt och du kan följa ditt ärende på Mina sidor. Om din ansökan är komplett, om du inte blir utvald för granskning, gör vi vårt bästa för att du ska få ett beslut inom ett par arbetsdagar, senast inom en vecka. Innan du ansöker behöver du samla alla uppgifter om inkomster och utgifter som ska tas upp i din ansökan. Samla alla dina handlingar, till exempel kontoutdrag, fakturor och kvitton. Alla dina uppgifter måste stämma överens med dina handlingar. Du ansvarar för att de uppgifter du anger är korrekta. Att lämna felaktiga uppgifter kan vara bidragsbrott och leda till polisanmälan. Du behöver inte skicka in något, men var noga med att spara handlingarna. Spara dina handlingar i 3 månader. Om du blir utvald för granskning ska du skicka in handlingarna till oss. För att ansöka måste du kunna logga in med ett bank-ID. Om du saknar ett bank-ID, kontakta din bank. Tänk på att om ni är 2 så måste även din partner ha ett bank-ID. Det är en säker identifiering på internet. Det är också ett säkert sätt för oss som myndighet att skydda dina personuppgifter. Logga in med ditt bank-ID. Dina personuppgifter är redan ifyllda och kommer från folkbokföringen. Var noga med att dina kontaktuppgifter är ifyllda. Fyll i dina uppgifter så att din ansökan är komplett. Du får besked via SMS eller e-post. Du bestämmer själv på vilket sätt under Mina sidor / min profil. Om du blir utvald för stickprovskontroll får du besked om det här. Har du frågor eller vill ha hjälp att fylla i ansökan? Vänd dig till kontaktcenter eller ring oss på telefonnummer 0522 69 6000. Om du behöver fortsatt försörjningsstöd gör du en ny ansökan varje månad. Det är viktigt att du meddelar oss förändringar, till exempel vad gäller din familj, din ekonomiska situation eller när du får ett arbete. Målet är att biståndet är kortvarigt och att du ska bli självförsörjande så snart som möjligt.